Suttit och tränat, jag har inte jobbat. Jag har suttit astränat på det hela dagen. Ja. Nu är du daddy o. Alla vill ladda klart. Nej. Gick det för fort, Sire? Jävla Sire. Hej! Ja, det här var ingen bra bana att köra. Åja. Sniper på. Va? Någon som håller på att skjuta på mig. Nej, Syret, nu har du väl tur. Jag bara pekar, tittar ju inte ens. Nej. Peka tryck. Nej, jag ska inte köra där. Det får bli... Hej! Nej, men hur fan skulle du ta mig? Jag fick det. Jag såg ju bara låg din ner. Du bara laddade ner på marken. Nej! Nu var det ju skitbra. Boom! Headshot! Boom! Åja. Hej! Nej, jag drog ju det för fan i ryggen, så det bara small om. Boom! Headshot! Hej! Skicka dem. Men på helvete dö. Oj, jag måste ha dem. Nej, nu är det någon som. Men fy fan. Wait. Kom hit! Jävla Sire, springer i buskarna och grejer. Se ju fan om det, fanns gott. Men Nille. Hej! Hej! Fan, nu är det igen! Ja. Nu är det mycket folk här. Ja. Ett skott bara. Men jävla nu har det gått upp ett helt blå i en smäll. Hej! Boom! Headshot! Ultra kill, vad fan är det för någonting? Helvete, vad skadad jag är! Vad fan ska det vara den där jävla leashen? Han bara slår sin jävla lor. Hej! Du får inte kant den där lilla så avsåpen. Ja, den är rolig. Springer fort som fan, men. Hej. Hej. Jaha. Ställa om. Hur fan fick du den? Jag hittade bara en andra, en jävla modell. Jävlar, ska du få smaka en buttplug här. Jävlar mig. Upp hela stocken i röven på den. Här fick du. Oh, jävlar! Nej! Jag ska kasta 100 knivar efter bussen. Ah. Ja, nu ska jag också köra den här jäveln.
Jävlar vad snabbt man sprang Anton. Ja visst gör man. Det är skitroligt. Nej, det är för mycket. Som en nylle förstås. Skadat gott som vanligt. Boom, headshot! Det är en, alltså, nu är han på tre ställen samtidigt. Han har teleporter, jag tycker vi kan stänga av den där. Teleporter, han är ju... Nej! Du det. Nej! Ligger han och kryper i tälthelvete, nu är han färdig kan jag säga. Låg det tält, Johan? Ja! Jag vet inte om vi får ligga i det jävla tältet, då jävlar. Jag skulle ha min jävla revenge på dem. Nu var det mycket folk här. Ja. Det är det. Det är det. Du. Boom! Headshot! Hej! Hej, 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 hej. Det var det fett. Nej. Ni fan mot dig där. Ja, nu börjar ett tält. Okej. Okay. Mm, då har jag börjat också nu. Bra. Jäkla nille. Beach is dominating the fucking game. Hej, jävlar, det går dåligt. Ah. Bra, Leash, eller Syre. Men för fan, Anus, dö. Ja, nej. Var du slutkampad i den där jävla dippen? Jag håller ju på bönt vapen där inne. Nej då. Nej då. Man rasar som ett jävla härke bara. Det är det jävligt. Aha! Nej! Skyftiga buskar, vad fan? Ja. På två jävla håll. Men Nille! Peka, klicka. Klicka, peka. Ohohoho! Hela Johan, du försökte. Hej hej! Jeppa med mig! Ah! Johan Anus, din jävla raggare. Jag försöker ju spajsa upp och köra med lera i filmen. Oj, där var någon som dog. Här är Johan. Du sköper med. Boom! Headshot! Nej, men nej. Yeah. Nej, springa på en jävla granat, jävla. Yeah. Nej. Fastna in i busken. Den jävla kniven. Boom! Så var jag.
Nej, är mamman upp så det går inte alls. Då. Boom headshot. Det är du inte ens. Jag får fan inte spela med rifle på den här jävla banan alltså. Nej. Du sa inte försöka då. Jävla knivar alltså. Det är ju rätt autoknivning. Såja! Såja! Om värst ligger bakom ett träd. Där sköt jag rakt i ansiktet. Jag la i magen just nu. Jag fick en... ett duktig träff, ja. Nej, där sitter han! Jonas Arno sitter i busken! Jag var smygig. Vilket litet äckel. Aj! Boom! Headshot! Man inte pumpat från höger till man pumpat från vänster. Det är mycket folk! Nej! Jävlar! Nej! Jävlar vad tur jag hade! Den är ju helt överlägs. Smyga busken. Och så kastar han en jävla granat som sprängs direkt. Hur fan får hon springa direkt? Hur fan fick inte jag det där? Ulle. Hur fan får du... Hur kan du, kan du koka en jävla dynamit? Hur ska jag göra det? Ska jag göra det? Ja, och så släpper den så dör jag bara rakt efter. Du kan inte sprunga och hålla in där för fan innan jag börjar skjuta på den. Nej. Nej. Lägger man en kill. Ja, ah, nej. Ja, nuss i busken igen. Jag försöker. Jag ropar det. Oj, vad fan, fan mitt gevär. Ja, där gick det inte att gå, nej. Kommer den här jäveln bakom då? Vem var det jag höll på att jaga med tältna? Nej, var du höll på att jaga så. Om vi sprang runt under ditt tank. Målsökare. Ja. Rök inte! Kan du inte lura en gammal gubbe? Ligga ner eller? Boom! Headshot! Nej, syre. Fan Anton, du ligger ju efter mig. Du får fan bita ja, ihop. Ja, jag ligger åt helvete dåligt till. Nej. Boom! Hej! Ja, bara kliver ner lusbusken bara. Indianhövdingen satte vakt i tältan. Jag förstår, det där är liksom
halv centimeter ifrån honom, annars dödar man honom inte. Har du... Nej men jag kunde... Nu får det faktiskt vara... Det är skönt att få... Föra tillbaka någon gång. Det jävla nylle han ser överallt. Jävla granatdroppen igen som man blir vansinnig på. Men! Kommer den där jäveln att bärsa med den? Jävla jobbigt när man spånar i tält, de måste krypa ut. Skjuter barnet men händer ingenting. Nej, jag vet. Ibland så blir det så. Helt. Helvete. Den här jäveln bakom, du slår alltid bakom mig, jag förstår. Yes. Äntligen. Nej. Nej. Granatjävlar. Vänta jävla granat. Nej. Nej, jag träffar. Lille jäveln. Fyra har gått om mig, vad fan är det här? Ta på han in den ändå. Jävlar var fast. Och så kommer den där jävla granatjäveln igen och droppar. Ja, då kan jag inte träffa med shotgunen så lika bra. Jag körde min 6-6 där. Jag kan bevisa att träffa med. Med dina jävla granater. Hur ramlade jag på granaten? Nej då. Nej, och så bara vänder han som att pumpa mig bara. Nej, det är helt omöjligt. Det är autopumpad när jag ser nulle. Autopump. Fan inte alla som blir det. Vad är autopumpad det? Och så den där jävla nulle. Aj. Nej, den ska jag klippa in. Nej! Vad många jävla dynamiter har du? Hur då? Janne ska sist! Ja! The weakest player!
det där är på alla, Johan, så du får inte ta det personligt. Nej, nej, nej. Jo, jättepersonligt. Det är så